Det känns helt otroligt. Jag ska få träffa en social tjänstehund som heter Moltas som ska komma hit och visa mig hur han jobbar med de patienterna han träffar. Så följ med på den här grejen. Open up your eyes, then you realize. Hej. Är det här som är Moltas? Hej Moltas, ska du få lite godis av mig där så du tycker om mig? Gud vad det här spänn, jag är så spänd på den här grejen. Vi glider in direkt så får du liksom se. Annette, snälla berätta, vem är Moltas? Den här söta, fina vovisen som jag blir så kär i. Moltas är en socialtjänstehund, en utbildad terapihund. Och vad är en socialtjänst? Vad är det för någonting? Alltså, liksom, man hör genom namnet socialtjänst, men förklara för liksom, de som inte riktigt vet vad det betyder så för ett barn. Det är en hund som kan hjälpa till med många saker. Just en terapihund som Moltas är, då, han gör ju målinriktade besök. Mm. Om vi till exempel har ett barn som inte vill äta någonting på grund av sin behandling på sjukhuset. Så äter han. Så äter ju Moltas och barnet kan mata honom med massa olika saker och se när han äter och han tycker ju allting är gott. Ja just det, okej. Och till slut så stoppar ju de också i munnen för att det gör ju Moltas. Just det, okej. Vad tycker du om att få sprutor? Det är absolut det värsta jag vet. Eller sprutor överhuvudtaget känns sjukt. Ja, och det tycker ju också alla barnen som ligger inne på sjukhus länge. De tycker ju inte om att få sprutor. Nej, jag förstår. Här i har vi Moltas-sprutan. Ska du öppna och se vad som finns? Vad roligt. Men vad fina ni är, nu förstår jag. Ja. Vill du ha någon bredvid dig när du ska ge en spruta? Ja, det är väldigt viktigt. Vi börjar med då att jag ger dig en sån där. Så gör vi så. Ja, nu måste jag sätta plåster där på den här. Då ska vi se. Han har hittat min gömma i fickan. Tar vi den då. Oj. Han tackar nog dig nu. Titta. Ja, tror inte det. Ja. Nu Moltas kommer du inte vara sjuk mer. Och så har du dreglat i min ficka här. Så lagar man en hund som är trasig. Jag måste säga en sak Moltas. Du är den bästa terapeut jag haft i hela mitt liv. Jag bara undrar, liksom, vad har du för kärleksråd till mig då? Liksom, som jag, hur ska jag tänka? Sådär. Det låter bra. Jag älskar dig, Moltas. En sak är säkert att sociala tjänstehundar, terapihundar, det borde det finnas mängder av. Moltas är inte bara min vän just nu, utan han är också en min hjälte.